Välkomna till Destination X. Aldrig tidigare har er rutin och tillit till er utrustning spelat så stor roll som den här säsongen av Pike Fight. Många mil har tillryggalagt för att nu ställas inför denna stora utmaning. Stora ord jag gillar. Förbered er för tre tuffa vatten. Förbered er för en fysisk prövning. Förbered er för Pike Fight River X. River X. Streamy, small entrance. Coolt! I love river. Yes! Där. Nu jävlar! Jaha, vad är det bara 11 i år eller? Det är en riktig fisk. En bra fisk. Ja, den är bra som fan. Byggen. Oh, jävlar! Ja! Där, ja! Wow. Är du med? Pike Fight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Ursut, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Det här är den åttonde säsongen i raden av Pike Fights och vi kan redan nu konstatera att det här kommer bli en utmaning som är kanske den största utav dem alla. Det är så jävla mycket mygg alltså. Det är bara anfallen alltså. Helvete. Vi kommer få se tuffa bataljer där ute. Vi kommer få se riktigt arga gäddor och frustrerade tävlande. Så spänn fast er, för nu kör vi! Båten är på vattnet, första båten har dragit iväg. Holger, om 20 minuter, då är första kastet. Ja, det är första kastet. River X, Pike Fight, nu jävla kör vi. Ja, häng med nu. Bam! Det är ingen som riktigt har kännedom om det där vattnet, men Trumman, han har ju verkligen fart och flygit överallt och han sa att han hade faktiskt varit här en gång. Vi måste hålla lite koll på vad han håller på med. Lokal kännedom, det är värt mycket och de är gifta i sig, men nu gäller det att hålla ögonen och öronen öppna vad de andra gör här, för vi vet inte djupt grund. Jag har inte en aning faktiskt. Nej, det ska bli jävligt coolt alltså. Det finns stora gäddor här. Fan vad häftigt det ska bli alltså. Och vår magkänsla, vi måste börja grunt. Hitta områden med mycket vegetation och försöka få lite svar. Och försöka hitta något att gå på. Det här är ett enormt område och det kommer vara allt annat än lätt. Det kommer krävas lite flyt att springa på ett bra ställe. Speciellt här, det är så lång älvsträcka. Och så bökigt att köra liksom, så att har man valt typ söder eller norrut, då måste man liksom hålla sig där ett tag, annars kan man köra bort 2 timmar på båtåkande. Vi har bara en game plan, hitta gräs. I det här systemet så finns det 2 sjöar man kan åka in i. Då ser vi hamna där och kollar, så kanske fylla papper, det kommer bli svårt, det kommer bli, tror jag. Det handlar om att träffa rätt, det är det handlar om. All right, säsongen 2023 är strax i full gång, men innan vi sätter fart ska vi höra vad sportfiskarna säger om dagens tävlingsvatten. Lake X, dag 1. Egentligen inte alls bara en sjö, utan nu blir det utmaning på en älvsträcka. Stora gäddor simmar här, det vet vi i alla fall helt säkert. Men det kommer inte bli lätt att hitta dem. Är det de där gräsflaken som de måste leta efter? I ett rinnande vatten som den här älven, eller jag är ju inte vid älven som ni ser. Jag är ute vid en annan åtgärd som sportfiskarna har gjort. Men i en älv som är reglerad så kan alltså inte fisken simma längre än till vattenkraftverken som markerar den övre och den nedre gränsen på tävlingssträckan idag. Vi på sportfiskarna, vi arbetar för fria vandringsvägar. Det är ju inte bara lax
lax och öring som vandrar i vattendragen, utan alla fiskarter behöver kunna röra på sig för att vi ska kunna få ett bättre fiskbestånd. Och det arbetet, det är tungt, det tar tid, det kostar mycket pengar. Därför är vi glad att du är medlem, och om du inte är medlem, stöd vårt arbete du också. Personalen på Atlantica, de har precis som jag ett starkt intresse av båt och båtliv. Därför är det ingen tillfällighet att jag har min ögonsten tryggt försäkrad hos dem. Ett försäkringsbolag som tar ansvar, det är viktigt. Men det finns också ett viktigt ansvar hos alla er på sjön, som jag ska säga några ord om. Det första är såklart att se till att alla ombord har flytvästar. Det andra, badsteg på båten, rädda liv genom att en nödställ enkelt kan ta sig upp till båten. Det tredje, en båtshake för att kunna dra in en nödställ till båten. Informera samtliga ombord vart du förvarar ditt första förband, vart din brandsläckare sitter någonstans, och se till att ha någonting att kunna slå larm med om du är nödställd. Och med nödställd, tänk på att ankare med lång tamp ska kunna få stopp på båten. Och glöm inte, Atlantica Assistans, det är bara ett samtal bort dygnet runt. Reglerna för Pikefight RiverX skiljer sig inte alls från tidigare år. Det gäller att fånga 5 långa gäddor per dag för att placera sig högt i tabellen. Poäng delas ut i fallande ordning vid var dags slut. Förutom de 3 deltävlingarna sammanfattas lagens 5 längsta gäddor över hela tävlingen i en Big Five. Dessa poäng delas ut efter finaldagens slut. Alla deltagare fiskar utan hulling på beten med 3 krok. Det här är ju riktigt fina bakvatten. Ja. Det här är så otroligt mycket tajtare än vad det kommer vara där nere. Ja. Tror jag. Ja, jag tror det med. Alltså det här är ju hett hela skiten. Ja, här är liksom... Det är vår, det är många bytesfiskar som går upp och migrerar för lek. Sån här åutmynning, ofta så är det jättehett. Men nu försöker vi lägga pusslet, och det är först när vi lägger första kastet på våran första spot där vi tror att här kommer de vara, som vi ser om vi måste adaptera och anpassa oss under dagen. Det finns ju så jäkla många olika typer av strukturer här. Det finns ju sjöar, det är grunt, det är gräsflak, det är djuphålor, så att det känns som att vi har bara att kolla på kartor och kunna spana ut många olika scenarion. Vi vill ju hitta gräsflak, men nu kollar vi några djuphålor. Vi har någon form av tillflöde eller utflöde här. Så är det lite djuphålor. Ska vi se om vi hittar lite betesfiskstim eller någonting här. Det gäller att vara nyfiken de här dagarna när det är så här River X och Lake X-konceptet. Alltså. Det gäller att egentligen prova så mycket som möjligt och ganska fort också. Och även om vi får börja fiska om en kvart så är inte det viktiga. Det kan vara viktigare att bara kolla några områden innan man börjar fiska. För att hitta något som ser fint ut. Yes, här ska vi fiska. Kolla, kolla stimmet. Ja, jag ser det. Ser det. Kolla. Nej, men här det är dropp, betesfisk, lite gräs på det grunda. Står det stim på 6 meter. Det är ett lugnt flyt här. Så att det här är klockan. Det såg ju så bra ut. Det här området ska fiska. Det är ingen snack om. Men jag ska iskalla ligga kvar här. Du, det är så mycket bait, va? Det är till och med stora fiskar här. Nu är första kastet, en 8. Nu ska vi köra. Är det 8 nu? Klockan är 8. Välkommen kasta. Kör, Snucki. Jag ska ta fram en liten tungvikt. 7. Lite grunt, va? Big Macrabber i Corona Edition. Motor Oil. Så jävla bra färg. Den här kommer leverera fisk. Jag lovar. Kommer jag göra. Glow, glow, glow. Ja, ah, det är fan alltså. Under är det glow. Tånglock. Tånglock. Motor. Där är det gräs. Var? Rakt fram, 30 meter. Åh, jävlar! Ja, vad fan, det är väl klart vi vill. Då drar vi elmotorn och så gör vi några. Ja, man fick ta första kastet för... 10 minuter sen. 10 minuter sen. Och vi har i alla fall 20 minuter kvar till dit vi ska. Men vi ser några grästussar här, eller vassstrån. Vi måste bara få göra ett kast.
Nu är man ju så taggad. Tänk om det smäller nu. Going to start with a small jackbait fishing really fast to see, and after that, I don't know. We just need to make few casts, feel something. Jag är så redo. Alltså, det här ska bli så jäkla spännande. Det ska bli kul att se om vår taktik håller här nu. Att fisken står grunt. Jag inbillar mig att kallare vattnet kommer här i djupare älvfåran. Och sen så blir det som en kant här. Och så blir det lite djupare inne. Och det är troligtvis någon grad varmare där. Vi ska se här vad det är. Fish! Fish? Yeah. But that's not the big one. Doesn't matter. It's a fish, my friend. Oh, we swallow it. If you find them, they take it. Take it. Det här är ju bra när du har hullning löst. Första fisken, ingen jätte, men det är alltid kul med tugg. Släpper vi tillbaka den här rackan så får den växa till sig. Oh. It was really on the shallow, huh? Yeah. Det är en stor skillnad, grabbar och tjejer. Det här är en riktig utmaning. It's totally different way to approach. A lake is you need to spend more time to try to find maybe some drop structure something, but river is all about the flow you're going to find, the backwater, checking the maps and find the spot. We have no choice, we need to take it this time. Last time we fished together, we were so close to take it. It was a lake. This time is river fishing, we love that fishing, and we have to take it, no choice, no second place this time. Ja, det kommer bli ruggigt kul. Det här kommer ni inte, alltså det här får ni inte missa. Det här kommer bli så bra alltså. Och det kommer hända grejer. Det kommer hända grejer. Oj, oj, oj. Ja, jag kör en mustasch. Det är djupt vatten, mycket, behöver mycket profil. Kasta av de här. Behöver inte fiska så djupt. Och jag tror att som sagt de är hungriga nu efter lek. De kommer stiga och mustaschen med något stort lugnt bakom. Det är hett. Det enda som är att det är ett jävligt stort bakvatten. Mm. Men lika gärna det stort bakvatten kan hålla jäkligt mycket fisk. Det är frågan lite hur länge sedan var det strömt där. Mm. Alltså när de släpper, då tror jag att det trycker på ganska bra. Då, jag tror inte att all den fisken bara toksimmar bort därifrån. Nej, nej, den är kvar. Ja, det är bara frågan om de liksom är på. Känslan när du krokar den riktigt stora fisken och bara känner den här euforin och glädjen, det är oslagbart. Så nu vill jag ta ett as här i det här djuphålet. Jag håller på dig. Ja, tack. Ja, vi gled upp långt i älven. Här är älven markant mycket tajtare. Det strömmar på. Vår förhoppning var att det skulle vara enklare att urskilja platserna. Och sen också när det är lite de här karga miljöerna. Det kan vara liksom få gäddor, men det kan finnas riktigt kvalitativ fisk på de här platserna. Vi måste ju verkligen fiska oss framåt. Ja. Men vi får inte heller... Man får inte hetsa heller på ett Nej, sätt. Vi får inte hetsa och gå ifrån områden som kan vara bra. Liksom. Det tycker jag inte vi ska göra. Nej. Men det här kändes ju inte så bra. Nej, det här var ju liksom riktigt tråkigt liksom bara. Jag tror inte vi har varit där gäddorna är än bara. Nej. Jag tror bara... Det här är inte rätt. Nej. Jag tror vi måste leta oss fram till rätt. Vad det nu är. Oh. Men jag tycker vi bara fortsätter neråt. Ja, men det är då som en idé. Är du med på det? Jag är med på det. Vaskar vi guld? Japp. Helt sjukt, det bara kokar med fisk i det här. Kolla, det kokar. Små mörtar.
Alltså, ska vi inte dra en gädda i det här? Då blir jag lite orolig. Då blir jag ju orolig alltså. Ja, men här ska de ju vara, kan jag, men och sen måste det bara vara rakt upp där annars. Oj. Jag hade någon. Han var efter, han är efter. Kolla plogen. Måste. Ja. Nej. Satan, vilken jävla plog alltså. Åh, tror du det var det coolt eller? Ah, fy fasiken. Vilken jävla plog. Kolla här. Det var sjukaste plogen. Jag känner att det duntar till en gång och sen bara kommer den. Det var verkligen den sjukaste plogen som kom. Ja. Det är så mycket fisk runt den här lilla ön. Kolla, överallt är det bara plogar. Kolla, det är så mycket fisk. Den här då. Scout Charge 20 med en 13-0. Oh, där, jag tog. Nej. Ja. Yes. Oj. Kanske att den är... Ingen aning. Det är nog ingen monster, men... Jag har inte sett den ännu. Var inte många kast med en scout, eller? Jag tror att den är 60 i alla fall. Oh, det var kallt, men vi tar den ändå. Oh. Jag kunde aldrig veta. Fan. Skönt. Ja, det är faktiskt 66 centimeter. 66 centimeter. Första i båten. Fan, vad skönt ändå. En 66a, Henke. It's not the one, men fan, du vet, det här är ju så. Oh, fan, det är så jobbigt på något sätt. Nej, det är jättesvårt att förbereda sig inför en lake eller river X som det är nu. Det är liksom... Se till att man har beten med sig som klarar grund, djup, alla typer av situationer av fisk, i och med att man har ingen aning om vad man ska förvänta sig. Vi har haft stolp ut. Vi har inte fått fast en gameplan tidigt nog när vi har kört Sjö-X. Spontant skulle jag säga att det är vår styrka. Vi har så mycket rutin och sån erfarenhet och så mycket vatten, så att det här är egentligen vår styrka. Det har inte visat sig bara i produktionerna. Men river är tuff. Där har vi ju team som har betydligt mer erfarenhet av att fiska strömvatten. Niklas, det är det du gäller. Vi har en jäkla chans att dra hem det här. Mm. Nu ser vi till att sopa hem det här. Nu kör vi. Riktigt liten. Hovar den? Nej. Nu. Som en abborre. Det står några gäddor här i alla fall, men jäkla små. Alltså, vi håller på att bara glida runt och leta lite intressanta områden. Det är ju, man måste ju försöka hitta något som ser intressant ut. Vi har hittat en del som ser intressant ut, men inte tillräckligt. Men det är ju en långsam process när man liksom måste åka runt och titta på det här sättet. Så det är ju det. Det gäller ju att ha tur och springa på någonting. För det finns ju 1000 platser som ser fina ut på sjökortet. Men det är ju stor skillnad när man väl kommer på plats. Nu står vi lite vid vägskäl liksom. Så nu får vi antingen välja att köra upp till sjön, köra vidare söderut. Eller att åka norrut. Och hoppas på att de inte har fiskat det här. Att de kanske åkte högre upp i början. Men hela detta här är en meter, så det tar rätt lång tid att köra igenom det. Ja, man måste verkligen åka långsamt hela vägen. Ja. Och här är ett väldigt stort flak framför öarna. Det kan ju vara sten, vet du. Det är lite samma sak som förra året i älven, vet du. När det var det här stenflaket. Det strömmen tryckte över. Så ska vi fortsätta fram i alla fall och kolla det här. Bakom öarna är grundflak. Där drar det igenom. Där kan det vara gräs. Det är inga riktigt djupa ställen här, eller? Det är lite mer platt. 5-6 meter liksom. Här nere är det lite djupare. Där skulle du kunna få ett fisk här i den här hålan. Det hade varit trevligt med lite större djup också, eller? Lake X är som bekant en utmaning som tar lite tid att knäcka. Och för Westin är den här dagen inget undantag. Många gånger förr har vi sett lagen kämpa på morgonen för att sen göra fullständigt kaos i tabellen på eftermiddagen. Och den här grästrån var mitt ute på.
Vad sa du? Sjukt alltså. Det var bara gräsgrån som mitt ut på. Ja, men det är så på älvar. Vad är det jag menar med de här sandbarerna? Det blir som ränner utav älvens tryck liksom. Nu tar vi en snok i. Där borta, kolla. Uff. 3 meter. Nej, jag missade en vilket. Där satt jag. Jag såg, nu måste jag få fisk. Jag såg det direkt. Uff, lite ner. Nej, den där är inte godkänd. Hans höjd är inte godkänd. Vi får se. Oh shit, vilken liten fisk. Fan vad hög. Jag sa det, 2 meter måste stå en öra. Boom, sa jag bara. Titta vilken fin Pike Fight River X. Oj, riktigt lång alltså. 60, nej. 60 prick. En prick. 61. 61. Ja. Vilket monster. 61 centimeter. Men du måste gå tillbaka. Den var... Oj. Oj. Tada. Oh. Aj, liten racke. Fan, hög på en gång. Tabellen hittills då. Inga stordåd har uträttats under morgonen. Men flera lag verkar vara något på spåren. Yeah, so far this place was, yeah, one fish there, but we don't find anything really, really nice. It was kind of flat area, not so much grass. So we need to try to find some structure or something that can hold some fish. But I think if you find them, if you find a nice place with some structure, you find, I think, quite a lot of pike. But yeah, it could be lots of place or totally empty also. So you need to fish fast because the time is running and yeah, we need to find them quick. Ja, vi måste vidare. Alltså, nu har vi fiskat av det här. Vi har fått en fisk. Vi måste liksom beta av ställena rätt snabbt. För att den där fisken vi fick, han svalde ju direkt. Han tog ju direkt. Så, nej, det här var inte bra. Första fisken för dagen. Ja, så tar den som den är, eller? Ja. Jätteliten fin fisk. Första gäddan i Pike Fight i år. Tog på en hacku. Det var en liten gynnare. Men ack så härligt att få ett hugg. Och omgående när vi kom faktiskt till gräs. Breaking the ice. Mm. Det är bra, den är bra. Är du med? Den är bra. Den är jättebra, kom. Kom. Är du med? Ja. Åh, oh, king. Den här är 100 plus. Åh, oh, gud. Alla dagar i veckan. Inte ens i närheten, om jag inte tvekar. Oh, bra, Holger. Bra. Ja. King, den där sög in så det bara dånade om den. Ja, alltså den bara, man ser inte den sacken. Rock and roach. Grejen är att exakt den här kanten har ju både Danne och Söder driftat av redan. Oh, vilken jävla arjedda alltså. Ja, kolla den här arjeddan. Den är lång. Oj. Kolla du. Oj. Japp. Och vad ska vi se? Vänta. Ja. 104. 104. Kom igen, Pocke. Ja, det är så jäkla bra. Det här handlar om. Oh. 104 centimeter. Första godkända redan för dagen. Team Rapala. Nu kör vi. Vet du den här känslan vi snackade om tidigare? Nu är de här. Pike Fight, första dag. 104, första fisk. Rappala hacku. Sen så jävla skönt. Då vi nått på spåren. Vi hittar bladnate. Första fisken är liten. Bara tomt. Vi börjar tvivla. Kommer fläck igen. Över fläcken. Alltså som ingen morgondag. Oh, det är så kul att fiska.
Ja, jag mår lysande nu. Det är... ja, men det är obeskrivligt med... Alltså just den här första vettiga fisken. Och det var skönt att se att den där tvekade inte. Det där var efterleksbeteende deluxe. I år blir det psykiskt. Nu blir det psykiskt. Det går inte att förbereda sig någonting. Det är mentalt. Mm. Det är det enda som finns. Och vi har ju jagat en dynamik. Det är det vi fokuserar på. Det är svinviktigt i tävlingsfiske. Man vet vart man har varandra i båten. Det tycker jag vi har hittat. En älv finns det alltid honey holes. Eller alltså platser som är väldigt små begränsande som väldigt stor fisk patrullerar och står i. Mm. Och hittar man inte de ställena, då kan man fiska i fan dagar och egentligen inte få den här kvalitativa fisken. Och det kommer vara mycket, många, många tunga, tuffa beslut på uppstuds på vattnet, det känner jag. Jag tycker att vi har arbetat oss igenom ganska bra ställen. Ja. Där, jag hade en. Jag hade en gädda. Tjoho! First strike. Det var inte en stor fisk. Men jag hade en gädda. Och den kom här på en helt vanlig, tråkig, lite grundare kant med gräs. Men alltså det kanske är så att vi ska fiska grunt fast vi ska fiska här nere i älven på typ såna här tråkanter. Vad säger du om den där gäddan då? Ja, oh, han stod där nog. Ja, det var en liten. Oh. Okej, okay, det finns gäddar i alla fall, Adrian. Ja. Men den första är den första. HX, det är inte det lättaste alltså, för att man kan... tycker jag ändå åka rätt och åka på väldigt bra ställen och så, men liksom att göra en jackpot på första försöket, det är svårt. Första kastet. Jag har inte sett den. Nej då, men det är en gädda i alla fall. Nej, den är inte så stor, men... Nej, men första. Innan man får den största måste man få... Den första. Den första. Den går så här på tvären konstant. En sidoparavan. Nice, Adrian. Gött. Idag är det jag som hade pike slayer. Ja, för fasen. Fasiken var gott. Oh. Kom in här, lite grundare kant. Lite nata i vattnet. Drog på en hedlig taktik. Klassisk spinnerbait, bara dängde ut. Och här satt ju en riktig sköning till gädda, måste jag säga. Ska visa här. Den här lilla skapelsen. Stilla spinnerbait. Lilla modellen. Sen sätter en wide på. Oj, en liten. Har du en liten? Ja, men det är en pytteliten. Nice. Men det kan vara något på spåret, Tobbe. Ja, nu jäklar, Adrian. Nu jäklar. Woho! 73 centimeter. Vi fick en fisk på pappret. Det var inte dumt. Så otroligt laddiga. Vi har haft en tuff morgon. Men nu så tror jag att nu ligger vi rätt. Hej då, kompis. Yes. Riktigt gött. Ja, bra Tobbe. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Oj, jag kollar, simmar en stor brax.
Ser du? Stora jävla braxar, ja, det är, alltså. Det är så mycket fisk blandat om mörtar och gäddor och braxar. Liksom allting här nu. Kan jag inte... Borde man verkligen se dem? Nu. Nu det händer. Och då bara, wow. Vi är på väg till en... Till den sista forsen och det första bakvattnet egentligen, eller höljan. När vi höll på att köra på grund. Kan vi inte hålla oss från att kasta lite när vi ser lite gräs också? Där! Ja! Jajamän! Oj! Ah, ja, det är ändå jävla. Ah, går upp och slår. Jag plöjer innan i hoven här nu, Henke. Aha. Oh, den har ju lite längd. Ja, oh, yes. Oh, fan en jävla. Oh. Yes. Ska du ankra? Jag får lite grå. Skönt, han tog bara mitt ut där. Shit, vad skönt. Yes. Åh, oh. Oh, vad bra att du kom ihåg hullingarna då för några kast. Och han har svalt som en... Jävlar, hela betet är bara i truten. Uff, vänta, Tom. Inte att jag har det här. Ja. Och det här är en 85. Ja. 85. I alla fall en vettig fisk. Men vi har tappat större, alltså. På betet med världens coolaste namn. Ja, nu är vi på gång. Harakiri Super Swimmer. Eastfields nya hårdbete. Superkul. Det är det där. Det är nice om vi kan fylla pappret, såklart. Även om det ofta inte har sån jättestor betydelse, så är det så jävla skönt att få... En jäddar. Gäddor. Gräsflak till höger. Vi tar några kaster, får vi se vad som händer. Jaha, det är stubbast där också. Där. Hovarna? Nej, tror jag inte. Den kanske är 60. Mm. Det är helt sjukt, alltså. Ju segare fiskesonke har, ju mer spexar han i båten. Brukar vara en bra indikation. Mm-hmm. Han fångar mycket bland allvar. Ja. När tranorna dansar. Är det så? Då tror man att man ska få fnatt. Nej, man känner ingen panik, för man vet att man kan helt plötsligt stöta på något och så har man 3-4 fiskar. Men det är så med Lake X. Oj, kan... oj, oj. Helt tokigt, såg du? Oj. Han fortsatte följa den efter att det lyfts upp den i vattnet. Och man sa, typ, släpp ner den, släpp den ner. Den var ju godkänd. Ja, kanske. Det är ju så med Lake X, man kan ju... Det tar ju tid att hitta det. Liksom man åker inte ut på ett ställe man har varit på innan eller man vet ingenting. Nej, man får ju räkna med att det är segt tills man liksom hittar någon form av röd tråd. Men jag upplever så älvfiske kan vara... Det är nog svårt även för de som är jävligt duktiga på det, liksom. Ja. Den är bättre. Den är godkänd. Två och tre. En godkänd. Det var kanske den vi hörde plaska. Vilken fin teckning den har. Jag håller koll på hakan. Den här var arg. 73. Härlig liten arg gädda på swim 13,5. Som högg inne vid en stenbro. Släpper vi den snabbt. Vackra gädda, alltså. En sån här i modell större hade ju... Fightar de så hårt så blir det kul.
Bye bye. Fånga gädda, det är hur kul som helst. Nu vill jag också prova. Nej, snyggt gäst. Vi var ju beredda på att det skulle bli någon älv. Eller flera. Det är inte på starkaste sidan kanske, men... Nej, vi har inte supermycket erfarenhet av det, men... Det ska nog gå bra. Det blir riktigt coolt. Ja. Vi får bara ta oss an utmaningen. Öppensinnad. Älv är ju mer opålitligt. Det styrs ju så himla mycket av vattenflödet alltså. Mm. Dör strömmen, dör ju fisket ofta. Det har vi ju sett tidigare i Pikefight. Så det är ju mer parametrar som stämmer, alltså som är viktiga. Ja, ändras vattenflödet helt plötsligt så kan det vara ställen som inte produceras som helt plötsligt börjar ge fisk liksom. Oj, oj, oj. Det kommer bli en utmaning. Ja. Man försöker förbereda sig, men det enda man kan förbereda det är typ utrustningen. Mm. Och förbereda sig mentalt. Liksom. Ja. Sen det andra, för det kommer på morgonen och... Och det gäller bara att få in den där kantbollen liksom och ro i land det här. Ta rätt beslut hela tiden och så komma in i lite momentum. Ja. Och så är det bara, kan man en, två fiskar så kommer bucklan hem igen. Där den hör hemma. På någonstans alltså. Och kolla gäddan efter den tog den. Den där är inte godkänd. Nej, den är inte godkänd. Nej. Men det kommer gädda. Vad arg är du? En liten bebis. Titta. Vad fin. Oj, oj, oj. Så. Vad gräser. Ser du? Följde med och så kom han och boom. Det är faktiskt ett bra tecken. Den där var ju på liksom. Ja. Ja, man följde först, gjorde ett vedstopp och så vevde jag på, pum, så är det bara. Jag parkerar, för det är gräs runt omkring oss överallt här. Är du ankrat här? Nej, det ligger vi och driver. Ja, också lite gräs här. Gräs överallt här. Nu är vi på väg mot en djuphåla. Den ska vi fiska av den. Här så, bra. Jag ser ett par gäddor där inne. Det är det det är. Det är de som plogar och leker. Det leker inne. Det är en god chans. Det går tungt. Vänta, gör den det. Det är en god chans. Ja, det vet du fan alltså. Det går tungt. Det måste vara en god chans. Men jag skojade med dig. Det är en god chans i alla fall. Det går plogar där inne. Jo, den är god chans. Kom hit med den där jäveln. Ja, jag fan, håller på. Den är lätt god chans. Nu får du trycka. Tryck. Ja, härligt. Det är en 80 kanske. Ja. Jag ser att det plogar inne på grunden. Ja, det är en gädda som plogar inne. Shit, de är inne och jagar en 80 fisk. Tjockis. Skittjockis. Nej, den är smal som fan. Nej, men den är bra som fan. Oj, oj, det här var kul. Hajer. Oh, I love you baby. Fy fan, vad coolt. Nu får du stanna till där va. Tryck på parkeringen, gubben. Men parkera. Ja, men vad tror du att jag gör? Anke, den håller på att vända och sitter på botten. Det är därför han kommer inte loss. Ta det lugnt, kommer. Andas. Nej, det är den inte. Jo, den är lång. Den är lätt. Lätt. Där, 82. 82 godkänt. Lätt. 82 godkänt. Jag har över 82. Sedda simon. Snoken, han såg att det jagade inne på grundvatten här inne, så jag satte på en McTail för att fiska riktigt grunt. Han med två webbtag där inne så sa det bara pang. Så jävla hej då till den gumman. Alltså. Hej då kompis. Ah, with grace. Kolla vad vackert. Wow. Det är många som fiskar McTailen med big tail. Nästan alla idag gör det. Även jag fiskar jättemycket. Men med en liten glide tail så är det ett superlätt vevjörksbete som darrar på pausen liksom. Och du kan fiska den här från 0,10 ner till en meter. Väldigt, väldigt lätt. Och så kan du även sätta på en snap-on-weight här under
10-5 gram så kan du fiska den mycket djupare. Superbete. Testa det. Bra jobbat, Suki. Ja, bra gubbe. Där fisken behöver du. Det kan jag då. Jag bara hörklagen, bara såg. Fan, det är plogare, det är jäder. Fan, vad roligt. Åh, vad du behövde den där gubben. Fy fan. Nu tar vi en till. Bocker förbi när det är lödden kastar in. De står här innanför. För det var inte bara en plogare där borta. Det är djupare här inne. Det är det som är så sjukt. Kolla, de är där borta och jagar vid vassen. En plogare runt där borta. Riktigt bra fisk för Sonke där de lyfter från en sista plats till en andra plats. Än så länge är slagfältet öppet, men det känns som om de har bra slagläge i den här viken. Alla båtar har i alla fall spräckt nollan nu, vilket bådar gott inför resten av dagen. Det är nog det. No. Okay, we take it up. Ja, det är tufft. Vi har det riktigt tufft alltså här uppe. Vi är ensam högst upp i systemet. Riktigt coola ställen, men det är helt tomt på en fisk. Vi hittar dem inte. Vi har fiskat grunt, vi har fiskat kanter. Så vi måste ta oss ner. Så enkelt är det. Jag vet inte varför. Men fiske är fiske. På något sätt ska vi hitta dem och ta dem. Och lura upp dem. Och knipa dem. Ja! Now we just we struggle a little bit. We don't find anything really. That's the problem. Those big river, lots of place looks good, but could be totally empty. So just keep on moving, and hopefully we find them quick. But we just need to do as much spot as possible to try to find some fish. That's it. A lot of bait fish, small fish. Ja, man måste ha tur i sjö X och liksom, ibland så åker man runt och tittar på 10 grunda vikar och så är man inne i de 10 av de 11 grunda vikarna som inte hade gräs och edda i sig. Typ. Som det här liksom. Här var världens finaste lilla stretch på älven. Men så svår att hitta. Ingenting talar för att det skulle vara gräs här. Alltså, tycker inte jag. Bättre. Bättre fyr då, Adrian. Ja. Nej, den gick lös. Nej! Det där var en stor gädda, såg du den? Ja, den där var fin var. Åh, bara en krok. Inte så lätt alltså. Den där var typ en... Det här kan ha varit en sån här 90, tror jag. Ja, den ser ut som det. Killa spinnerbait. Missa pris är en riktigt fin fisk alltså. Jag tog, lilla modellen har bara en krok, stora modellen har två. Jag tog loss en krok från stora modellen, satte på lilla. Så hugger igen. Tror jag faktiskt inte att jag missar den här gången. Ja, det där var synd, för det där tror jag var en ganska viktig gädda. Ja, tror jag var. Man kan ju inte gråta över spilld mjölk, men... Finns det en, finns det flera. Så är det ju. Här vinner vi den. Ja. Här vinner vi. Ja, det gör vi. Fas. Jag tror att en riktigt svår sak i River X är att det kan finnas väldigt små zoner som är otroligt produktiva. Så i det här fallet då tror jag att det är väldigt viktigt att vara den som hittar platserna först. Och jag tror inte det kommer vara lätt. Motståndet är tufft, vattnen är tuffa. För att lyckas så gäller det att vi vaskar fram guldet ur de här strömvattnen vi kommer besöka. Och vi har tagit fram den bästa guldgrävare vi har. Ja, så att nu ska jag få vaska guld i Pikefight och vilken grej alltså. Det här har vi ju längtat efter så att jag vill bara ut och börja vaska. Nu kör vi. Nu kör vi.
Det är här vi ska vinna då. Det är en massa växter till vänster här. Ja, det gör jag det. Så fint, så klart vatten. Så de borde också smälla ganska omgående. Ja, men det var ju inget tvek på den där jäddan. Du såg ju hur den satt i käften liksom. Och bra, Henke. Nu är fisk. Jag vet inte fan. Men måste det vara? Va? Måste det vara? Det kändes så jävla konstigt på den. Jag vet inte, felkroka något. Nej, det kan inte vara en fisk. Jo, det är det. Är det hovning eller? Va? Alltså, det är en ny 60. Är det? Tror jag att den är. Eller? Alltså, det var svårt att säga. Nej, det kan inte vara. Nej, jo, det är 60. Tror du? Ja, ja, ja. Nej, 60. Jag tror inte att den är. Jag tror att den är 60. Vad konstigt det där var. Det är inte ofta man inte känner hugget. Det är bara mitt i växtbältet, känner jag. Oj. Liten, hur lång är en sån där? Den där är typ 50 någonting. Oj, ja, vilken enorm jädda. Ja, ja. Man vill så gärna att han ska vara 60. Jag tror att det inte kändes så mycket heller för världen. Jag kan inte ens veta om det är en jädda. Man kollar gräset här. Finns det stora, finns det små? Ja, nu har vi har ju diskuterat lite och vi har ju en liten alternativ. Här sidan har vi en rak sida med sand, med gräs. Den sidan är också gräs, men det är mer storsten, stora block liksom. Antingen om vi kör där, eller så har vi ett bakvatten där en liten älv typ möter den stora älven. Men hittills har ju bakvatten inte gett oss i stort sett någonting. Gräs har inte gett de svaren kanske vi vill ha än så länge. En fisk plus hugg och ja, två fisk faktiskt i gräs. Men väldigt sporadiskt, så vi försöker anpassa oss och hitta nyckeln för dagen fortfarande. Oh, det är inte sant. Vad händer? Det är inte sant. Gick av? Ja. Nej, det är sant. Sånt jävla slack. Nej, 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 nej. Åh, Jesus, Amalia. Åh, det var sånt slackhugg. Nej, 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 nej. Alltså det är 65 meter tafs. Eller 65 centimeter tafs. Det där får inte hända. Alltså blir det ett slackhugg och det försvinner 60 centimeter tafs. Det är ingen 2 kilos. Det är det inte. Ja, vi kommer upp på gräsflaket här. Det kommer en båk i full kareta här. Det ser ganska låg ut så vi tror nästan att det är abu. Men återstår att se. Förhoppningsvis så är det segt för alla. Eller så är det mayhem någonstans. Vi får se. Coolt. Nu är det rörelse innan lunch. Nu är det rörelse innan lunch. Vi är inne i en riktigt fin vik med rätt bra med brax. Vi har bara fått en liten gädda. Vi ska se, han verkar inte vara. Vi får inget svar här riktigt, så vi sticker ut utanför den här viken och kollar om det är någon kant liksom. För då kommer ju braxen in och ut, så borde ju stå gäddor där ut. Stora gäddor förhoppningsvis. Jag har aldrig sett så här mycket brax leka. Det bara vältrar sig överallt i vassen. Det måste finnas gäddor som. Där var han precis. Det är sjukt vad det låter. Måste finnas gäddor som liksom smyger runt här och... Det är ett smörgåsbord som de står ju någonstans här. Sen om det är utanför eller här inne. Ja, men det kan det vara. Alltså, det vore ju kontraproduktivt av naturen att sätta gäddan... Ja, de slafsar i sig de här inne liksom. Ja, men du vet, det är ingen idé. Då drar de ut. Jag kan tänka mig att sånt där är liksom... redan fixat att de inte ska göra det. Sen är det ju sådana 2-3 kilo som klipper. Det är ju de här riktigt stora. Mm. Ja, det är ändå inte gäddföda liksom. Det är ju sådana 9 plus liksom. Åh, för helvete. Du får inte göra så ju. Det har vi inte sagt. Nej, men jag fick... Igår hade jag ett hugg på botten. Spö bara...
Bung! Jag bara, det var den. Gjorde inte mothugg. Vänder han sig om. Så står jag här fram. Står han 5 meter bakom mig. Och bara, jag vänder mig och tittar på honom. Han bara... Missar kanske mitt livs gärna där. Nu. Ja, men det här passar ju oss som handsken i facket. Jag älskar att fiska älvar. Jag fick med smak sen förra året. Ja, men jag hoppas det är en riktig jäkla älv den här gången. Här, du vet så här, så bara är så här 5 meter bred och så är det bara prickskytte. Du vet så här, riktigt best style, bara flippa in betena. Oj, ja, men det är också vid brås. Nu jävlar. Jag känner mig väldigt, jag känner mig lugn men ändå superspattig. Ja, alltså. Jag har aldrig sett han så här. Han är vibrerad som sagt. Jag är däremot jävligt avslappnad än vad jag brukar vara. Jag är ju med. Han bara säger så. Men det som är lite roligt också, i år har vi några betestyper som vi inte har fiskat med tidigare. Det kommer bli kul. Det tror jag, kan kanske blir väldigt bra här uppe. Ja, det kan vara att jag så råkar med faktiskt. Vi ringde varandra i en veckas tid så att vi hade ångest och sorterade ut i våra lådor. För vi maximerade, vi får bara ha med oss 6 lådor i år. 6 draglådor! Det är tack vare den lilla båten. Med en stor båt är det bara fylla med hur mycket som helst. Men nu är det low key. Och vem vet, som de gamla säger, less is more. Där satt jag. Den är liten. Nej, kom hit nu. Nej, det var ingen. Jävla hugg han gjorde först alltså. Max Jäker, en nyhet som kommer. Med en liten tail på då. Vibrerar. Kolla här vad den går i vattnet liksom. Jävla hårt den hugg första gången. Jag bara kom. Tappade hela betet. Sen måste stå på hela sidorna fullt med det. Nej, rakt in i skogen så länge. Vad skogsmacktail. Han fiskar på land till och med. Det här är faktiskt konstigt att vi inte har mer kontakt. Det borde åtminstone vara dubbelt så mycket kontakt. Svår sjö. Ja, men det här området alltså. Där är en jävla... Hör du plasket? Där är en jävla som stod nära. Såg du, hon var på land då? Ja. Och hoppa. Jag shit! De står så nära land här. Ni vet, det är 1,7 meter här. Det är därför. De går efter kanterna och bara jagar här. Jävlar vilket plast det var det här. Jag har den. Den är bra. Den är bra. Den är godkänd. Ja. Nej, du måste ta den för den sitter löst. Ja, snoken. Den här nottifisken alltså. Är du med? Styr hitåt. Är du med? Men för att komma skjuta snart fortare. Upp med hovet. Ta den. Det var 70 fisken. Max Shaker. Bra gubben. Glödhet. Max Shaker. Vad fan är han? Ja, men det måste vara 70 fisk där. Måste det vara. Så. Ja, 74 va? 73. Ja, får den eller? Nej. Ja, 73. Skitfin. Jag tog på en nyhet som kommer Max Shaker. Då tar vi kanter på lite småvass som kommer upp i en liten en sjö. Så lite bakvatten. Och det verkar ha varit melodin. Jag har sett att de jagar efter kanterna. De verkar inte vara lite ut på utan kanterna som gäller. Men vi får se. Det kommer inte räcka så långt. Det är Big Five, men det blir så jävla roligt. Gäddhugg. Ja, det har jag. Det är lite bättre. Är det? Ja. Det är godkänt, tror du? Det tror jag. Det är sant. Känns det så? Ja, det är lite stökig alltså. det är en brax, gubben. Va? Det är en brax. En brax? Ja. Har du sett den? Ja. Ja, men shit. Stor brax alltså. Brax? Det var det du hade förut också, Rubens. Ja, vad är det jag sa? Ja, men alltså när du tappade. Åh. Oh. Shit.
Så här måste det ju finnas gädda. Man säger gäddmat. Man säger, vi är ju på rätt ställe. Det är inget att snacka om. Men sen om det är några andra här. Det blir lite spännande om inte annat. Jag har haft några sådana här tick-tick. Då... Det känns fick som, som sista. Men nerverna är ju på topp så att du känns som minsta lilla pillig i betet. Bara, du var tungt, du var klabbar. Man är på tå helt enkelt. Nu blir det lunch. Tja! Trots fadäsen med braxhugg på slutet tar Svartsonker hem förmiddagen. Det känns hett när de både hittat gäddor och dess föda. För resten av startfältet är det en bra bit kvar tills man fyllt papprena. Men det bäddar dock för en rafflande eftermiddag. Vi ses nästa vecka. Holy shit! Inte möjligt. Fy fan, skojar du? Vet du hur viktig den där jävla fisken var? Han kunde du vill. Nej, det kan inte stämma. Det ser du. It's tough fishing just now. Yeah, but that we saw that. Yeah, but I was thinking we were on the wrong place and you know... The other guys fill the paper and have maybe 3-4 meters and so on, but it's still super open. Ja, du, det var ju goda nyheter för oss, ja, får man ju säga, i tävlingssammanhanget. Men ja. Gud vad svårt det måste ha varit. Mm. Men, tror. Men det gäller ju bara att träffa rätt, känns som. Alltså, åker vi ner till de här gräsområdena vi tror på nu. Men alltså, den där gäddan jag tappade. Det var garanterat tävlingens näst största gädda. Ja, av dem som har fångats nu. Ja, ja, men då har vi ju många poäng att fightas över. Vi var sjukt. Vad stök. Vad sjukt. Ja. På alla dessa fina ställen, då fattar jag att det var lite... Mm, det är svårt, ja. För det har känts osannolikt att det inte har nappat. Alltså det vi har gräs, det är betesfisk, det är braxar. Men... Det känns så konstigt bara. De kan inte vara i stöten. Jag hoppas ju att det ska vara segt för alla när man själv har det segt. Men så där segt trodde jag inte att det var. Nu käkar vi lunch och tar vi nya tag. Vi har läge för att ta hem det här. Ja. Bara vi fyller det här berömda pappret. Men samtidigt är det så att är det så här svårt. Ja. Och vi känner att vi har ett big fish hak. Ja, det här ändrar ju. I mitt huvud var det här var ett drömscenario. Mm. Det är det. Alltså, man börjar ju fantisera om att de tre båtar sticker in i sjön och bara kammar upp fisk. Liksom. Men det är... Så är det inte alltid. Det är en tuff dag idag. Det är varmt, bleke, kvalmigt. Men vi har en 104. Det är skitbra. Man ska aldrig kasta in handduken förrän det är för sent. Tänk på det, ni. Ja, det var en glad överraskning. Verkligen. Det kan jag säga. Ja, det är kärlek. Det var en riktigt glad överraskning. Oj, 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 oj. Hur jävla ska Max Eke få simma? Du vet väl om att alla produkter i Pike Fight går att köpa på sportfiskeprylar.se.